Han dog, men han dog. Så. Han dog av någonting, jag vet inte vad. Sitt fan, jag skjuter dem. Han taggar. Fan, är det där soffan eller? Nej, jag vet inte. Den borde väl inte låsa oss nu under soffan, men... Nej, det måste vara en sorts idel eller någonting. Jävla många med. Skjut. Nej, det är en soffan. Den måste vi hitta innan de skjuter den jävla. Nej, va? Ett skott av en jävla. Ja. En helikopter, alla saker dör, alla flygande saker dör av ett skott av en jävla. Jag såg verkligen soffan, men den stod ute i min bunkerjävla. Okej, jag tar den nu. Jag fattar inte, jag tycker jävlen är lite för väl. Inte bygga om disabler och skulle fortfarande gå och reparera, men vafan. Smart, ställ oss här istället. Kanske går lite fortare att hoppa in. Ja, jo, men det kan vara snabbt snart för rörelse. Nej, vad fan, det bara går sidligt framför. Kul om man skulle få en kill. Ja, jo, det skulle vara lite kul. Man måste få bort den jävla sofflan. Den tar oss ganska hårt. Mm. Eller stanna nu bara bakom. Det är också ett val. Ja, jo. Men den typ låsta stanna bakom. Det sitter den i. Don Cholo. Skjuter du? Nej. Reparera bara. Jag gör det. Jag kom. Nej, jag var ju på väg. Vänta! Det kanske inte går att lyfta ifrån här. Då går han nu. Ja, det är det. Jag kom. Jag kom in. Jag är osäker, plan. Vet du var sofflan är? Ja, det var här borta. Okej, jag tänkte inte vara här nu. Jag har taggat sofflan. Där är den, ser du? Ja, han sitter och använder den, inte det? Nej, då. Han satt och körde den. Nej, jag får ut! Dog du? Jag kan klicka F. Shit. Jag klickar E istället för F. Okej, det var spåna direkt i kamp. Oh shit. Jävlar vad det kommer att hålla. Nu sitter han i den soffan där. En till? Åh.
jävlar. Oh. De stod ju där två stycken och låste oss. Det är många smält. Låt, blir det flärt med det? Aj, jävlar, aj. Det är vattnet, jag kan inte. Jag kan inte. Jag kan inte. Alltså, så. Soffla med en. Gå bort. Nej, det måste vara en sån. Där. Ja, för oss. Fick den. Så annan, ja, det menar jag. Jag tror det är tre stycken som alla, är stingers. Där nere. Container. Fullt container. Container. Va? Jag taggar den bara. Vad var det där? Okej, okay, ta dem nu då. Här nere. Jag har redan dragit flares. Men Bunken. Oj. Flares. Jag har dragit. Aj, jävlar, det här kommer emot. Åh, vi måste upp på båten. Vi borde klara det här. Nej! Ah! Vilken timing! Frog. Vilken jävla timing jag hade med det flygplanet. Ja, det var fan var det där. Vi skulle ju klara han här. Ja, alltså vad fan, han har inte ens skjutit på sig innan. Vad fan sköt han oss nu för? Jävla äckel. Det var ju fan vidrigt. Ja, det där var riktigt. Det är när jag kan bli båt och skjuta ner att det brinner då, fan. Och då vi hade 9% armor kvar. Lugnt ju. Han är låg rank, så han suger kuk nu. Ja, det var typ ett skott för honom i den skiten. Jag har lust att ta flygplan och skjuta ner honom. Men då förlorar vi helikoptern, så det är inte värt det. Har man tråkigt så skjuter man på serie flygplan, det är bra. Kom och var beredd, för fanns inte en jävla ocka-locka horan tar in plats. Skjuter igenom det, va? Nej. Följer mycket jär, eller så här. Stingers. Vi måste fan ge support nu, vi måste ta av. Det här är hit vilken grej, men jag kan ju falla som fast på så här soffland och sådana ting. Ja. Ja, och sen så här typ ett spån i biten så. Kom här. Ja, det här var det många. Nej, jag är taggad. Jag fattar inte, missilerna som drivers har, de är ju fan, usch. Det går bara att tagga med dem. Huset. Jag tycker att det är shit. Alltså, ha en planta. Om ja. Här, nere. Ett helt redan, typ missilmag. Nej, för fan, kill assist 36. Fan låsen om det är flygplan. Det är inte ens, men det är fan, jag kan inte träffa. Jäkt. Där, ja. Man måste vänta med missilerna, annars drar han flares och då skjuter han typ ner. Jag tror jag ska köra in igen. Tank. Jag
Hoppas jag ändå. Flare. Det är en igla som står äckla sig igen. Ta sitt vagn. Nej, det är sida. Jag är en dörr först. Flares. Nej. Drog du inte flares? Jo, jag drog flares. Ooh. Det trippar jag. Nej, men det är flygplan. Jag kör. Ja, jag kör in i stolpen. Stolpen är fan död. Stolpen är fan overpower. Jag tar den där, de har sånt en sista. Nej, du ser det. Vad är det? De står i kullen. Jävlar! Jävlar det är det. Jag trodde du skulle åka ner typ en centimeter för mycket. Vad är det som håller på nu då? De har beredd på flares. Du kommer behöva dra om. Jag drar nu då. Vad fan är det? Det måste vara sofflan. Nej, alltså. Kan du låta mer? Jag är ändå först. Men herregud. Eller hur? Hela jävla tiden. Oh jävlar. Flygplan. Aj, aj. Fan är det här? Ska du fröja? Vänta. Jag fattar inte vad fan som skjuter som tar typ 30% eller fan tar. Tar hur mycket som helst. Är det en Cannon Mechanics du från Stridsfinder? Alltså, det är någonting som låser oss hela tiden. Helt klart. Fan tar jag? Flash. Mino like this. Mino jävla så står och leker med jävla igler. Ja, typ. Så igler utan skott eller? Det är inte utan skott eftersom de är på pipa som fan. Så de skjuter. Ja, jag vet. Då. Alltså kan den här skiten låsa, det är så jävla dåligt gjort. Det låser fan aldrig. Snälla ta han. Fuck. Det, alltså det är ju den där jävla äckeltanken. Det är säkert stickfärg utan skjut. Där har min tank. Framför oss. Den är till. Nej, det är den som skjuter. Nej, det tror jag inte. Alltså dör han ju död. Alltså död. Hehehe, makes sense. Oh, då var den här igen. Bara ställ igen. Va? Enemy kill? Helt sick. Ja, en av kill med raketerna. Det är otroligt. Nej, det är buska. Helt klart, en boss. Jävlar sitter i mål där. Det var honom. Nej, det är det. Men där har han! Ja, han är död. Oh, jag hatar vattnet. Oh,
till deras... till deras fans. Vad är det nu som håller på? Bra fråga. Det är mycket plats jag har kvar på vårdlisten. Jag fattar det lång tid. Ja, det... Jag hade varit fan skjuten ifrån. Vad så? Jag har inte en jävla aning. De sköt ju nyss, men jag vet inte vart. Sitter ju någon din där borta. Jag såg det. Flash! Där stod en fan äckla som en äcklig grej. Stod den här kontainern. Ska laga. Mm. Andra då? Hur är det du? Tanken. Mm, där! Han är nere. Container. Ja. Jävlar. Flash. Missilen tog så vi åkte ner i backen. Baby måste pissa. Tillbaka till en Jordimon. Inte dåligt, inte dåligt. Nej, inte dåligt. Och då ser det till 4-4. Får inte jag ha hälften av dina jävla kills? Jag är ju fan den som kör. Vår fan splittas varannan kill. Det är fan jag som gör jobb. Vad ska jag använda för någon så här typ main grej? Så här typ stealth eller maintenance eller autoload? Jag vet inte riktigt vad jag har. Men har inte jag... jag kan kolla sen. Jag har ställt hela tiden. Ja, en av oss borde i alla fall ha ställt så de inte lockar lika rätt. Men för jag har kört ställt hela tiden i alla fall.